Svara på dem nära, sa nutidsprofet. Alltid så tveksam, undrar varför det. Men på att umgås, men vi ska ses hela världen och jag. Men var finns tid för det? Fortare, fortare, det börjar att kännas. Ska man från er allihop, men jag vill ju bestämma. För jag är svår, är inte som ni. Fylls av en känsla av social klaustrofobi. Runt en slinga vill vara ett med figuren. Medan nyspartnern hänger i luren. Och ger ett uttryck av ett stort behov. Desto mer är jag, men ändå aldrig nog. Är jag dålig som känner så här? Men ärligt talat är ni mest i besvär. Jag drömmer om en egen profetia. En särskild vän, men var finns hön? Jag vill vara med dig. Men helst när du dansar med. Och när jag tröttnat på det, sen ska jag stoppa dig tillbaks igen. Jag sa att jag vill vara med dig. Men sätt ingen press på mig. För kommer jag att ge upp dig. Sociala krav på att vilja ha vänner. Jag är inte den typen när jag bestämmer. Vill jag ha er i mitt liv men inte för nära. Det är faktiskt skillnad på nära och kära. Karriär och hälsa och precis när jag känner. Vill jag plocka fram mina vänner. Men kan man skapa en profetia själv. Man vill att en vän garderobstypen. Jag vill vara med dig. Men helst när det passar mig. Och när jag tröttnat på det, sen ska jag stoppa dig tillbaks igen. Jag sa att jag vill vara med dig. Men sätt ingen press på mig. För då kommer jag att ge upp dig. Slag tänker alltid som jag, precis som det ska vara. Men finns du utanför drömmen jag har? Ska jag vakna igen, inte tänka på det i allt lösen, säg sen. Framtiden får berätta, jag kan lika gärna fortsätta. Jag vill vara med dig, men helst när det passar mig. Och när jag tröttnat på det, sen ska jag stoppa dig. Jag sa att jag vill vara med dig. Men sätt ingen press på mig. För då kommer jag att ge upp. Då kommer jag att ge upp. Då kommer jag att ge upp dig. Tack så mycket.